Hej! Hallå! Välkomna till elbilsnackarna. Jag har en intressant fråga till Hamid. Hur många elbilar ryms egentligen i en hink? Hur många elbilar som ryms i en hink? Ja. Det var en väldigt intressant fråga. Det ska vi ta reda på. Okej. Idag så ska vi egentligen faktiskt prata om frågan som många säger att du, men det går ju faktiskt inte om alla elbilar i Sverige skulle gå på el. Då kommer elen inte räcka och det kommer bli jättedåligt. Elen tar slut och folk kan inte köra och ja. Precis. Så att, hur är det med det egentligen? Jo, men så är det ju inte egentligen. Det är det inte? Nej, det tror jag inte. Jag tror det finns tillräckligt med el. Det finns till och med överskott av el idag och det kommer finnas även överskott när alla kör elbil. För jag tror inte alla kommer köra samtidigt eller ladda samtidigt heller. Okej. Okay. Så att det är som om alla skulle laga mat samtidigt. Skulle el räcka eller inte? Den räcker. Jag tänker också att jag gjorde en video tidigare att för mig så tar det ungefär 2,5 timme att ladda. Och det är lite grann som om alla skulle åka till bensinstationen samtidigt. Mm. Det gör man inte heller utan... det sker över tid. Jag menar, om man jämför med bensin, skulle alla tanka samtidigt så blir det ju sådana köer. Oh ja. Ingen kommer någonstans ändå, eller? Men sen så tänker jag också så här att dels så har våra hushåll blivit effektivare med åren. Men också det att fler och fler elbolag inför ju timtaxa. Mm. Det vill säga att man försöker styra att jämna ut lasten i elnätet. Så att man försöker få folk att förbruka mer kanske nattetid. Mm. Köra sin tvättmaskin, ladda sin elbil och så vidare. Och sen tänker jag på det, det finns ju även lösningar som gör att laddboxar till elbilar kan kommunicera med varandra. Man balanserar helt enkelt. Ja, precis. Så de kan säga att men nu går det för mycket el i den här bostadsrättsföreningen till exempel. Ja. Nu får vi dela ut så att vi drar ner strömstyrkan till... Ja, nej, men det finns ju, sen finns en lösning med batterier också då, att man har batteristationer lite överallt som kommer inte belasta elnätet på samma sätt. Just det. För det som många säger är att stamnätet är inte byggt för att transportera så mycket. Mm. Likaså de lokala bostadsrätter och så vidare så kan man inte göra att alla laddar samtidigt. Men det är ju som så här att idag redan så har vi kraftverk som dras igång när det är extra mycket behov utav el. Vilket är väldigt ineffektivt, väldigt kostsamt. Och tittar man till exempel i Kalifornien så byggde man en batteripark på 88 dagar. Från kontraktskrivande till driftsättning på 88 dagar. För att kunna jämna ut effekten i nätet. Ja. Så man kan ladda upp de här batterierna. Och sen så när det är stor efterfrågan på el så kan man trycka ut ifrån batteripacken istället lokalt. Ja, vilket innebär att man får en mycket jämnare belastning på stamnäten. Och batterierna blir ju bättre och bättre också. Oh ja. Man pratar ju om de här solid state batterierna då. Som blir inte lika varma och de kan lagra energi mycket längre. Så det tror jag. Batteriutvecklingen går ju väldigt mycket framåt. Mm. Så ju större efterfrågan blir ju snabbare går ju den här hela utvecklingen idag. Mm. Idag, om samtliga bilar i Sverige idag, jag vet att Tibor på Tesla Club Sweden gjorde en uträkning för några år sedan. Om samtliga bilar i svenska fordonsflottan skulle vara elbilar så skulle man ungefär förbruka 7% utav det som vi producerar i Sverige i el. Och vi har ju en överskott på 11%. Precis, så att vi exporterar redan idag mer el än vad hela behovet för elbilsladdningen skulle vara. Så det är inget problem? Elen finns där. Det gäller bara att distribuera den så att inte man får effekttoppar. Och det finns teknik för det. Mm. Och vi ska ju också säga som så att bara för att vi säger att nu ska vi köra på el så kommer inte det ske imorgon. Nej. Utan det kommer ju ta ett tag. Mm. Däremot så tror jag det kommer gå fortare än vad många tror. Mm. Övergången är riktigt snabb. Övergången kommer bli väldigt snabb när den väl kommer igång. Jag märker ju redan nu att folk är väldigt intresserade. Men det tar en stund och först är det hybridsvängen. Ja. Sen kommer den riktiga. Om vi pratar om batterilagring då. Mm. Så var det ett projekt även i Australien. Där man skulle lagra el från vindkraftverk och så vidare. Ja, just det. Men det visade sig som så att de hade så mycket överskott under en period. Mm. Så att priset blev negativt. Just det innebär att man fyllde upp de här batterierna med energi från elnätet istället. Mm. Och sen så sålde man det ut på marknaden när det var stor efterfrågan på el. Vilket innebar att då är priset mycket högre. Så att
Man fick en jätteintäkt på den här batterianläggningen bara genom att köpa och sälja el i det vanliga nätet och jämna ut det då. Och det är kanske någonting som många inte hade tänkt på, för det var ju, tanken var väl att man skulle lagra vind- och solel i den här anläggningen från början. Ja, det är häftigt. Det är riktigt coolt. Ja. Och Elon Musk gick ut och sa att om inte vi lyckas leverera det här stationen på 90 dagar, ja, då får ni det gratis. Exakt hur kontraktet ser ut, det är väl ingen kanske som vet, men de levererar det inom tid i alla fall. Mm. Och det säger ju någonting, det finns inte möjlighet för traditionell teknik att konkurrera med detta, varken i pris eller i installationstid. På tal om solcellsparker, har ju Göteborg den största solcellspark nu. Okej. Okay, 5,5 megawatt. Oj, var någonstans då? Här i Säve. Jaha. Så att det är rätt häftigt. Och det är störst i Sverige? Störst i Sverige just nu. Mm. Så att, och fler kommer öppna här inom kort. Och det är ju att det ökar ju energiskapande. Va? Mm. Så nu behöver vi bara lite mer sol. Jag kan säga att förra året för min del så producerade jag i min lilla anläggning hemma 7 megawattimmar. Och det är lika mycket som min bil förbrukade förra året. Det är riktigt förnyelsebar energi du kör på. Ja, så jag körde helt klimatneutralt förra året kan man säga. Och då säger väl en del, ja men du kanske inte lagrar och använder just den elen. Nej, men mina grannar använder den elen som jag inte använder. Skickar ut den, ja. Ja, riktigt smart. Ja. Och återigen då, när man har solel så är det ganska intressant, för då blir det mer och mer incitament att man skulle kunna lagra den energin själv. Just det. Och sen kunna använda den och ladda din bil till exempel på natten. Mm. Jag gjorde en intervju med ett par som köpte elbil uppe i norra Sverige. Mm. Och det var väldigt intressant att höra deras argumentation, för de åker resor upp till fjällen och man hör ju i medierna att men det går inte, är man ovanför Gävle eller Sundsvall eller någonting sådant, så du kan ju inte köra elbil. Men deras argumentation var att ja, men alla hus där man kan köra bil till har i princip två hål i väggen. Alltså du kan plugga in din bil och ladda. Mm. Det är inte ens säkert längre att det finns en bensinstation som har bensin eller diesel på glesbygden. Nej, just det. För de mackarna blir färre och färre. Mm. Men alla har el i princip. Mm. Och finns det inte el i en stuga, då oftast så finns det inte möjlighet att köra dit heller. Så att, nej, då är det ju liksom helt meningslöst. Ja, så det är lite intressant. Nu kommer ju det som kommer driva elbiltillverkarna ännu mer. Modell 3 kommer ju nu till, har ju kommit landat nu i Europa. Ja. Som en eller två veckor så kommer Modell 3-bilarna börja åka runt och skapa ännu mer HBR. Så att det är spännande nu. Nu blir det lite blåslampa på alla biltillverkare i Europa. Ja, jag tror faktiskt att vi kommer att göra ett avsnitt om hur många Kodak kommer vi att se inom fordonsindustrin. Ja, just det. En Kodak moment alltså. Ja, precis. Inte Kodak moment kanske, utan snarare en Kodak Nokia. Ja, just det. För att se hur många sådana blir det inom fordonsindustrin. Ja. Ni får jättegärna kommentera om ni vill se ett sådant avsnitt. Så kan vi titta på det. Vad tycker du, Magnus? Tack för idag. Tack, tack. Ja, vad ska vi säga? El finns. Vi ska bara distribuera den och hantera det på ett annat sätt. Ja, det är inget problem. Så vi är elbilssnackarna. Vi tackar för oss. Hamid. Magnus. Ha det gött. Så syns vi snart igen. Ha det bra. 3 Mm.